sista dagen. En enda begäran i obeväpnad intrig. Bara låta mannens folk få leva utan krig. Om en man som ville rädda världen om han kan. Han kedjade fast sig på reaktorns topp, och ingen kunde rubba hans livlösa kropp. Jag är väl informerad om vad som sker, men ändå konfunderad av allt jag ser. Det går runt.